Nej, men en annan fin liten egenskap som spelet hade i sin, inte riktigt barndom, för det här var faktiskt någonting som fanns kvar väl längre. Det var att du kunde kolla upp fiendens rank i typ 5-10 sekunder innan du faktiskt hamnade i matchen. Så du kunde hoppa ut om du såg att du, om du var liksom ett kopparlag som mötte en massa silver. Eller ett silverlag som mötte en massa guld. Då kunde du hoppa ut, eller om det såg ut att vara en pre-made eller vad fan som helst, eller en 5-stack. Bara hoppa ut. Och det gjorde folk hela tiden. Och ibland så gjorde de det i sista sekunden, så då, och det här var efter att du kunde få en ny spelare efter. Så du startade en väldigt massa matcher med 4-5. Bara för att någon bestämde sig för att, nej men oddsen är inte på min sida, så hoppar de ut. Mm-hmm. Så det är därför du inte kan se motståndarlagens rankningar i spelet längre. Mm-hmm. Oddsen är aldrig på min sida, kan jag säga. Jag tror så, att oddsen blir vad det gör någonting. Ja, så saken är den att det enda som verkligen skrämmer mig, det är när ett lag inte kommunicerar. När det bara är helt dött och tyst. För det är då jag vet att då kommer det inte spela någon roll hur mycket jag än försöker vända det här. För att då kommer det ändå inte funka liksom. Sara. Ja. Jag fusar om ovan ifrån. Du sa mitt namn. 5 seconds. Jag tror det kan vara så att den försöker pika. I think you saw me. Cute. Jag är imponerad över att du vågar springa dit direkt. Ja, vad ska hända? Spawn picks. Prisma destroyed. I'm not scared. That's a spring. Fucking hell. Fast det kanske borde ha varit det. Fucking kapten. Verkligen. Alibaj är nedkämpad. Kappan. Sätt den sista. Ha kul. Skin. På Iana. Tar terräng kappan. Nedkämpad. På punkt. Capcom på punkt. På ping. Capcom fortfarande på ping. Secure the container. Capcom är skadad. Capcom på ping. Bra. Nyx. Op 4 eliminated. Så gebleven. Varför ändå ett vinnande koncept? Fuck it. Oh, toxic boy. Iana seems like such a nice operator att spela. Jag önskar att jag hade henne, hon är cool. Du kan dö 2 gånger och skrika 2 gånger. Ja. Alltså, pröva! That's pretty cool. Jag tycker faktiskt bättre om Onyx med tanke på att han har mer versatility tycker jag än Iana. Men som spaning betraktat, då är Iana oöverträffad. Ja, alltså han är obviously... Oj. Han är obviously bättre. 10 seconds to go. De har crash. 5 seconds to insertion. Nice droning. Container located. Proceed to its location. Akta för picks. De har Alibi som fejkar peaks också för den delen, så... Jo,
tror att de pikar som fan. Ja. Pik på ping. Täckande eld, jag rör mig uppåt. Det här är nog lite svårt för nu, men... Sorry, Elin. Ja. Inbryt. Jag håller koll på det där fönstret. Okay. Håller du koll på fönstret så sticker jag. Alla bara är nedkämpad. Det var min. Någon som vill följa med mig? Jag är på G. Kapkan är kämpad. Shut or not. Wow! Oh, de kallar mig aimbot. Jag borde verkligen vara väldigt, väldigt... Sätt och spräng. Oops. Jag trodde det var riktig. My bad! Ah, jag skadades av min egen explosion. Så jag har clash här. Jag har clash här. Nej. Kasta granat, Sara. Sara, kasta granat. Backa, Elin, backa. Jag kommer blöda ut här uppe. Oh, sorry! My bad! Förlåt! Försök sätta ner det. Yes, det blir allt här. Förlåt, förlåt. Och det blev killed myself med en fuse charge. Alltså, hur spelar vi? Jag dödar Elin. Alltså, jag blir anklagad för aimbot och sen dödar jag mig själv med en... Sara. Nice. Där, bra. Nice. Vi vann ju ändå, så. Hur spelar vi? Det där var faktiskt en av de roligaste runderna. Även om, förlåt Elin, förlåt. Jag lämnade dig en kontakt, Flimmerin, förresten, på Discord. En person du kanske borde snacka med. Jaha, vem är det då? Jo, det är inte till servern. Alltså, såhär, det är more than marrying. Vi lämnar det vid att ta det på Discord. Jag förklarar varför där. Okej. Okay. Sjukt roligt. Jag bara, vänta, minus 100, så bara, nej, jag sköt ner Elin. Gud vad jag saknar att spela Rainbow. Gud vad kul det här är. Oh. We need to protect the biohazard container. Reverse friendly fire activated. So sorry. I feel bad, yes. Jag har förstört 4 drones, varav ena var en chockdron. Gott. Ja, du är duktig! Förstör en massa dronisar. Alltså, jag fattar inte varför det inte funkar. Ah, ja. Glory to the Lord. Nu. And up. There we go. What? Who was aggressive? De kommer från ruins. Jag har fattat. Bra spot. Tui! Yikes. You know it. De dronar lobby. De har drönat stairs, drönaren förstörd. Bra. Det är 2 stycken utanför den main lobby door. Jag har en spring in. Vart fan skjuter de? Det är main lobby. Andra drönaren är kämpad. De vet att jag är här nu. Alltså, jag har sån beslutsångest just nu och det gör mig nog inte
fokuserar. Found the biohazard container. Whoa! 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 Okej. Okay. Oj, jäklar. Eld överallt där inne. Ja! Ja, jag måste springa på livet. Det fanns ingenstans att springa. Nej! Allting brann där inne. I'm crying. Ah, fan också. Fick lady i trappan. Elin, jag kan hålla koll utanför dig. Jag har en... De skjuter till vänster om dig där. Jo, jag vet. Det är gridlock. Ja. Yes. Men Thermite var på andra sidan. Jag har bra angle på gridlock. Håller koll på höger, vi håller koll på vänster. Thermite dödade mig. Okej, bra. Okej, de blir fasttagna i trappen. Okej, de skjuter ner spikesen just nu. Det är jag som skjuter spikes för övrigt. Ja, gridlocks och spikes. Ping. Rör mig. Sara, rör på kameran. Tack. Ah, fan också. Fel håll. Twitch nere. Jag kommer upp för trapporna. Gott så. Jag tar han. Så stycken. Felkämpat. Kvar där, kvar i trappen. Nedkämpat. Jag tar trappen. Håll dig på objektiv. Det är lugnt på trappen. Okej, okay, bra. Då är det eller vänta, jag går runt och tar gridlock bakifrån. Det där lät fel, men vad fan. Sorry for laughing. Alltså, har ni sett gridlock? Ja, hon är i trappan fortfarande. Det var inte det jag menade. Stället fel. Ja, hon fick mig. Snyggt! Jag sa ju att jag skulle. Ja, det gjorde du. Ja. Fan, vilken bra map knowledge du har, Jonathan. Det här är en karta som jag brukade hata, men som jag faktiskt inte riktigt lärt mig gilla. Men när jag kan den så kan jag den i alla fall. Så. Glory to the Lord. RIP Friendly Fire.